vill bara visa vad Knaus kan göra med foliering. Vad en husbil, hur en husbil kan se ut när man har folierat. Håll med om att det är tufft. Här är Live E och så har vi Core här, Mindspay. Jag vet inte hur sikten är genom de här rutorna. Men det är mörkt ute, men lite Batman-känsla i alla fall över de här. Foliering alltså.